Ja, han klättrade i en flaggstång som gick av. Alla grät i kyrkan när prästen höll sitt lilla tal. Då hördes det en stämma från gubbens grav. Någon sa... Ja, vad sa han för något? Hej, hej! Ska vi se, lilla ritningen är till den. Asch, det behöver jag inte ha något. Jag är bara för B7. Nej, nej, vad inte. Aj! Nej, det ska du få för. Jag tolererar inte med motstånd. Jag måste få berätta om en sorglig tragedi. Det handlar om ett platt paket med många brädor i. Och på något väldigt konstigt sätt det skulle bli ett skåp. Men efter många svordomar med hot om våld och dråp, så fick jag faktiskt inse att med skåpet som jag stred, så skulle bli en möbel, den slutade som ved. Jävla Ikea! Muttrar och spik, ja, Ikea! Jävla Ikea! Ger mig full panik! Montera nya stolen var väl inte något problem. Men efter själva eländet så saknades ett ben. Jag letade och letade, jag hittade det snart. Det var skruvat på en lampa som jag fixat i en fart. Och hustrun hon funderade på avrättning och mord. När jag råkade repa ytan på vårt nya matsalsbord. Jag sänker jävla Ikea! Muttrar och spik, Ikea! Jävla Ikea! Ger mig full panik! Ikea! Nu är det krig! Jag satt och räknade muttrar och skruvar till vår säng. Men så hittade jag något konstigt, någon okänd stålmojäng. Det slängde jag i soporna, jag skräp någonting att ha. Men jag visste inte då förstås att mojängen den var bra. För att kunna skruva sängen, nu sover hustrun på madrass. Men där är jag förbjuden, jag får sova på mitt dass. Jag säger jävla Ikea! Muttrar och spik, Ikea! Jävla Ikea! Ger mig full panik, Ikea! Som har flyttat skruvarna? Vem har flyttat skruvarna? Han är så arg. Det ska du få för det läget. Så väldigt blinda. Jag tolererar inte. Det gör så ont. Aj! Åh, så ont. Det gör så ont. Bandage! Bandage! Vad ska en bra karl göra när varje ritning är så fel? Och när aldrig någon möbel någonsin får vara hel? För man ska väl kunna spika när konstruktionen är så skev. Jag skickar något till Elmhult, ett argt och ilsket brev. Om krav på rimlig ersättning för sjukdom och bandage, när jag och hyllan Billy vi slogs i vårt garage. Jävla Ikea! Muttrar och spik, Ikea! Jävla Ikea! Ger mig full panik, Ikea! Ikea! Jävla Ikea! Ger mig full panik!
IKEA. Nej. I norr och väster, syd och sydost. Ska det vara ost på kisen?
tusen ja! Nu är jag jättemätt, får inte ner en skvätt. Jag sparar i en påse till kvällen. Brödet är för sig, så påbörjan är för sig. Så osten ska jag spara på hällen. Så med klockan 9 vill jag ta en sista tugga av det som är bra. Burjan och brödet är snart i min hals, men osten är borta, finns ingenstans alls. Vem är det som tagit min ost? Ska det vara ost på kisen? Ja! Ska det vara ost på kisen? Eller ska du ha din kis utan ost? Nej! I norr och väster, syd och sydost! Ja! Ska det vara ost på kisen? Ja, det ska det! Ska det vara ost på kisen? Ska det vara ost på kisen? Ja! Eller ska du ha din kis utan ost? Nej! I norr och väster, syd och sydost! Ska det vara ost på kisen? Ja! Ska det vara ost på kisen? Ja, men ja! Ska det vara ost på kisen? Ja, sa jag! Eller ska du ha din kis utan ost? Nej! I norr och väster, syd och sydost! Ska det vara ost på kisen? Ja, men självklart! Ska det vara ost på kisen? Ja! Ska det vara ost på din kis? Undrar vad jag gör för fel när jag varje söndag vaknar upp hos en okänd kvinnlig sliten gammal mupp. För kvällen före är allt så bra och jag tänker henne ska jag ha, men när natten snart är borta och även sminket lika så, jag tror inte mina ögon når jag smyger hem på tå. Jag vill vara svennis, äga herrgård, spela tennis, kyssa unga flickor en efter en. För hon jag dejta, hon var 75. Svennis, vill bara vara svennis. Vi har ju samma fula gubbfrisyr och samma gamla tråkiga kostym. Nej, jag fattar ingenting när jag ser Svennis på varje bild. Men på Rianensy står han där och är mild. Och hon Ulrika som alltid sa att Svennis som älskare är så bra, det får Svennis höra ofta. Att han är öm och han är bäst, jag tror inte mina öron för själv är jag en häst. Jag vill vara Svennis, äga herrgård, spela tennis, kyssa unga flickor en efter en. För hon jag dejta, hon var 75. Svennis, vill bara vara Svennis. Vi har ju samma fula gubbfrisyr och samma gamla tråkiga kostym. Bara han får kyssa Faria Alam, och hon som jag kysste, hon såg ut som fan. Jag vill vara Svennis, äga herrgård, spela tennis, kyssa unga flickor en efter en. För hon jag dejta, hon var 75. Svennis, vill bara vara Svennis. Vi har ju samma fula gubbfrisyr och samma gamla tråkiga kostym. Och samma gamla tråkiga kostym. Och samma gamla tråkiga kostym.